Ja, dagens sommargäst gjorde flera små roller som barnskådespelare i våras, debut som manusförfattare och huvudrollsinnehavare i serien Laika här på TV4 Simor. Mm, och nu är hon återigen aktuell med manus för Viaplay-serien Leva Life. Varmt välkommen, Vera Herngren. Tack, tack för att jag får vara här. Grattis till framgångarna med Laika. Tack snälla, det känns jättekul. Det är skönt att den är ute. Man gick runt och var så nervös innan. Så det är skönt att det har tagits emot bra. Ja, du berättade ju om det när du var här senast. Att det var lite pirrigt sådär hur det skulle tas emot. Oh. Men det gick ju jättebra. Ja, det är skönt. Nu är det gjort. Det känns skönt. Har du någonstans landat i vad är roligast? Eller var liksom, vad är du? Vad tycker du? Eller vill du vara så mycket? Ja, alltså jag tycker manus är ju väldigt roligt. Då får man ju göra allt det där spelandet och vara i den världen. Men i kanske ett lite mindre, tryggare rum. Mm. Och även ha normala arbetstider. Mm. Det är också härligt. Så att, men skådespelandet är ju mer kanske det här utmanande, adrenaliniga som man också växer av och så. Men det är man ju lite mer nervös inför ändå. Men båda är verkligen skitkul. Jag är så glad att jag har fått göra, eller får göra båda två. Det är så roligt. Ja. Det är ju praktiskt att kunna skriva in sig själv också. Ja, precis. Det verkar vara någon curse över min familj. Vi får inga roller så vi måste skriva in oss själva hela tiden för att få något. Så att, det är så vi gör helt enkelt. Ja. Men när du skriver, och som du säger, då är rummet mindre. Skriver du själv eller ihop? Eller hur ser den processen ut för dig? Nej, men nu har jag har skrivit väldigt mycket med Felicia Danielsson som jag gjorde Laika med. Och vi har även skrivit på Leva Life ihop och så. Och det är jättekul och jätteskönt att skriva med någon. För ibland har jag dagar när jag fastnar och då kanske hon kommer på någonting. Och liksom så. Så att jag tycker manusarbetet, det är ju verkligen en grupp process också. Och sen har man ju folk som feedbackar och sådär också. Vi hade två låtskrivare här igår där vi pratade om man känner när man skriver att det här är en hit. Ja. Kan man känna det, eller känner du det när du skriver manus att det här är bra? Eller när får man kvittot på att det är bra? Ja. Ja. Nej, men jag tror framförallt de scenerna. Man vet ju kanske aldrig med en hel serie så, även om vi kände att det var en hit. Så vet man ju inte hur det tas emot. Men jag tror vi känner med vissa scener, om vi sitter och garvar as mycket och fortsätter göra det, även när vi filmar, då borde det vara ganska kul. Om man inte har tröttnat på det, då känns det som att det borde vara en bra scen i alla fall. Så det är väl känslan. Ni måste ju samla på scenen nästan överallt, eller hur? När ni går på stan eller står i matkön eller sådär. Jo, men man gör ju det. Mycket tar inspiration blir ändå från ens kompisar. Och, även fast de själva kanske inte vet det, så tar man ju det. Man avanalyserar dem. Exakt, man tar folks kanske sämre sidor och bakar in i någon karaktär. Och liksom så så att jag tycker att det är mycket lättare att skriva och komma på roliga grejer när man gör mycket saker. Det svåraste är när man bara sitter och är så här, nu ska jag vara kreativ. Nu, så. Sen måste man ju ibland bara ta tag i processen och sätta sig ner, trots att man inte vill ändå. Mm. Men det bästa är när man faktiskt hittar på mycket saker och träffar mycket folk, mycket olika folk, så att man får lite nya intryck. Ja. Inspelningsfunktionen i telefonen går ganska varm, va? Ja, det är anteckningar. Där skrivs det ner saker. Ja. Men berätta om Leva Life då. Det är ju, du skriver manus nu. Ja. Kommer ha premiär i början på nästa år. Ja, exakt. Nu håller de på att filma den. Det handlar om, det var egentligen Susanne Thorsson som hon regisserade den. Och hon var ju med i Laika och gjorde en roll där. Så att då frågade hon mig och Felicia om vi vill hoppa på det projektet direkt efter. Och det är en idé av Susanne och Lovisa Ström då, som själv har haft cancer när hon var 21. Och det är det som den handlar om. Det handlar om Nora som precis har tagit sin journalistexamen och ska börja på sitt första jobb. Och det är den tiden i livet när man har mycket liksom vänner, det händer mycket saker, man är på sitt första jobb. Det är en väldigt peppig tid. Nu börjar mitt vuxenliv, det jag kanske har drömt om i gymnasiet och så.
Och att känna att hela framtiden står framför en och så får man ett sånt besked att man har cancer. Och hur ja, men alla de drömmarna stoppas upp. Och, men även, den är verkligen också om vänskap och hennes vänner runt och hur mycket de gör och den tiden i livet då vänner också är så himla mycket mer som en familj för att man kanske inte har familjen, skapat en egen. Så att den ska också vara väldigt positiv på sitt sätt. Och amen, de försöker leva life samtidigt som det här händer. Men också kanske att som vän, när man är så där ung, man kanske inte ens haft en mormor som har gått bort. Så att också hur vad svårt det är att vara ett stöd när man är ung. Man vet kanske inte riktigt hur och så. Det låter ju mer som drama här. Hur ja. Är det att skriva sånt manus jämfört ja. Med satir och komedi? Som du ja, skriver? Alltså det svåraste var ju att skriva de här läkarscenerna och cancerscenerna. Ibland började vi skratta väldigt mycket när man inser att man har skrivit in på läkaren att de säger liksom och asså. Bara, är läkare kanske inte? De kanske inte säger så. De ger ett cancerbesked. Så det var ju helt klart alltså det svåraste att skriva dem. För det är ju inget jag har upplevt. Jag har inte varit sjuk, jag har inte haft någon person i närheten som har varit sjuk. Så att det var ju det svåraste. Men då hade vi ju Lovisa som var jätte... gullig och väldigt liksom generös och öppen med sin historia. Nu är det inte hennes historia rakt av. Men hon var ja, men väldigt så här lätt frågad och tyckte inte något var pinsamt eller jobbigt eller så. Och sen så gör man ju mycket research. Så man får ju då ringa till en läkare och fråga. Säger man liksom eller alltså. Det nej, det gör man inte. Har du skrivit in dig själv än? Ja, men jag har en liten gästroll, men det var egentligen inte meningen. Så jag tänkte så här, jag ska inte skriva in mig själv i allt, det blir fånigt. Men utan det var faktiskt för att en skådis skadade sig. Så att hon bröt ena foten och sen stukade andra foten. Så att hon kunde ju inte, helt plötsligt var ju hon i rullstol och hon skulle liksom ha en stor scen dagen efter där hon... skulle gå och göra en massa saker. Så då ringde de mig dagen innan och frågade snälla, kan du vara i smink 05.30 imorgon? Då okay. tänkte jag, då gör jag det. Ja, du säger det så. Om ni tvingar mig, då är jag med. Men det är en liten roll. Minns du första gången när du var på en filminspelning? Eller när du var i den liksom... Ja. Eller din första kontakt med... När du förstod att... Vad det var för ja, något. Ja, exakt. Ja. Alltså, jag tror att jag har ju varit på inspelningar verkligen sedan jag var pytteliten. Så att jag minns nog inte det. Jag minns nog mer snarare min första stora filmupplevelse när jag blev helt tagen av någonting. Och det var faktiskt Moulin Rouge. Mm. Och jag var typ 5 och såg den. Och bara var, men gud, vad är det här? Det här är det coolaste och alla kläder och musik. Så är jag tyvärr tondöv så att musikaldrömmarna är ju... Mm. De är döda, om man inte kan autotuna väldigt mycket. Men så det minns jag egentligen mer. Och att ja, man får diskutera väldigt mycket film och teater hemma har varit jätteroligt. I början på inspelningen, då tror jag mer var så här... Alla bara står. Jag fattar inte, vad gör folk? Jag förstod liksom inte riktigt vad alla gjorde för något. De bara står och hänger. Så mer att jag har haft starka filmupplevelser som jag minns. Så det kreativa inom filmen har liksom dragit till dig ända sen? Ja. Du var liten i princip? Ja, verkligen. Jag har alltid velat göra det här. Så att jag är väldigt glad och tacksam att jag nu kan få jobba med det. Jag kan tänka mig att ni pratar mycket kreativt hemma? Eller? Ja, det blir väldigt mycket det. Man kan tycka synd om folk ibland vid middagsbordet som inte jobbar med det. För det blir väldigt mycket sånt snack också. För det är ju verkligen ett genuint intresse hos... alla. Är det högt i tak då, eller är ni där och petar inne i varandras manus? Jo, nej, men det är ganska högt i tak. Men som tur så har vi väldigt lik smak om saker. Så det är ju tur. Så att vi tycker oftast väldigt lika om när något är kul eller inte kul eller så. Så det är skönt. Men får du tips från din pappa? Ja, men det eller, får jag. Och tar du tips från din pappa? Eller hur förhåller han sig, tror pappa du? Felix. Vi tänkte, pappa Felix, ska vi köra helt utan att nämna din pappas namn? Men vi hamnade där ändå. Ja, men det gör inget. Det,
Han är så gullig, så det får ni gärna göra. Ja. Nej, men han absolut, jag tror framförallt det han har gjort är att peppa väldigt mycket mitt skrivande. Mm. Och det var han som sa till mig att jag tycker du borde söka till Biskops Arne, som jag sen gick på. Mm. Så att han har verkligen peppat med just det, vilket har varit jättekul. Och så att han kan absolut komma med bra tips, verkligen. Ja. Du har provat på att regissera också. Skulle du kunna regissera ditt eget manus, tror du? Ja, absolut. Det är ju många gånger när man skriver så ser man ju framför sig hur man vill att det ska vara. Och ibland på sätt så kan man ju känna så här, så där hade inte jag gjort. Men jag tar det. Så det skulle jag säga vara skitkul, verkligen. Men då vet jag inte om det känns väldigt mycket om man ska skriva och skådespel. Det får nog någon annan Josefin Bornebusch göra. Det är alldeles för coolt. Det får jag säga, det tror jag inte vågar. Det låter ändå som du säkert kommer hamna där någon dag av era. Om du fortsätter i den här farten i alla fall. Ja, möjligtvis. Stort tack och ha en trevlig sommar. Och ha det så bra i Portugal nu. Får kämpa mot värmen där. Det ska jag göra. Tack snälla, detsamma. Tack.